Kägling naturområde är ett stort rekreationsområde i södra Malmö och mycket populärt för malmöborna. Men så har det inte alltid varit. För 100 år sedan var området en kuperad betesmark, men på 1970-talet tog stora mängder grus och sand från området till bygget av inre ringvägen. 10 år efter att vägbygget var färdigt återställdes området och en mängd olika sorters träd planterades. Många grushögar finns förstås kvar och förr trivdes sandödlorna här. Här finns många skiftande öppna naturmiljöer med olika träd och buskar och även ängar med rik örtflora. Här har kaninerna sina hål. När man går in på stigarna bland de tätt planterade träden blir det dunkelt. Man förstår att nästan alla träd som vi idag ser i området är planterade i början av 1980-talet. De är alltså lika gamla. Under många vintrar har också skolelever från Malmö röjt bland träden för att på så sätt öppna upp och släppa in lite ljus till markvegetationen. Här finns höga med gammal död ved, så kallade faunadepåer, där småkryp trivs. Kägling är också ett bra ställe om man vill bygga kojor. Dammarna är en viktig del av käglingens betydelse för den biologiska mångfalden. Det är lätt att stå på hovningsplattformen och se det myller av liv som finns i en damm. På stranden växer olika fuktälskande växter som storrams och olika orkidéer. Denna diskreta grönblommiga orkidé heter tvåblad. Intill dammarna finns grillplatsen som är en bra samlingsplats för gruppen. Förr var detta groddjurens eldorado, men flera sällsynta arter har idag försvunnit. Men en art som finns kvar ska vi nu leta upp. In på stigen, ner mot de mer dolda dammarna. Här flyger trollsländor och i vattnet simmar loja dammrudor. Och inte minst den storväxta, ätliga grodan. Ja, den heter så eftersom dess lår i många länder anses vara en delikatess. Här i dammens varma och grumliga vatten trivs de. Hela den ätliga grodans livscykel finns här. Och deras kväkande kan höras på långt håll.